Välkomna till Veteranbils TV. Mitt namn är Bernt Ståhl och idag är vi faktiskt i Bremen. Och vi är på Bremen Classic Motor Show 2026 och vi ska titta oss omkring lite och se vad som vi hittar här vid. Välkomna! Ja, vi börjar med att besöka BMW Isetta-montern. Isetta lanserades 1955 och tillverkas på licens från den italienska ISO som hade utvecklat Isetta. Isettan satt en 250 cc fyrtaktsmotor av egen tillverkning. Den var på 12 hästkrafter och gav bilen en toppfart runt 85 km. Det är bra, vet du. Ja. Men hur länge har den här klubben funnits då? Klubben finns från 1977. 77, ja. Men Isetta började ja, just det. Det var ju på 50-talet. Ja, just det. Så därför 71. Ja. Men hur många är ni i klubben här i Tyskland då? Hur många är ni i klubben i Tyskland? Isetta-klubben är cirka 1300 i hela världen. Det finns också i Norge, Sverige finns. Ja, just det. Ja, men jättekul. Vad heter du? Ulli Kittlaus. Ja. Efter BMWs mikrobilar hittar vi ett omdriven verkstad i miniformat. Det fanns mycket sådana här grejer. Nu kommer vi in i Lloyd-montern. Lloyd tillverkas ju också i Bremen. Här är en helt orenoverad LP300. Karossen bestod av en ram i trä och plywood med ett yttre skal av syntetiskt läder. Den yttre likheten mellan konstlädret och materialet i ett självhäftande bandage ledde till det humoristiska namnet Leukoplastbomber. Vi följer rådet att inte öppna dörren. Lloyd LP300 tillverkades mellan maj 1950 och 1952 och det blev cirka 18 000 stycken tillverkade. Nästa Lloyd är en Arabella som producerades mellan 1959 och 1961. Efter Borgward-koncernens konkurs 1961 rebrandades den till Borgward Arabella och var i produktion till 1960. Den här bilen är en Borgward Arabella. Motorn är en 4-cylindrig vattenkyld boxermotor på 897 cc och cirka 25 hästkrafter. Och det tillverkar cirka 47 000 och det ska finnas cirka 4 stycken i Sverige. Ja, mycket sen. Das ist das erste Mal in diesem Modell gesehen. Echt? Ja. Fantastisch. BMW 309 special 1934. På frågan om det är hans bil, svaret blev, det är min fars bil. Han har byggt den. Hans bil är den som står som ett skelett jämte här. Och bilen vi tittar på är byggd för en kund. Jaha. På frågan var det kommer ifrån säger han. Kom från Nordtyskland, nämligen staden Wilhelmshaven. Karossen är en handbyggd aluminiumkaross som är byggd för en kund som vill ha en bil i gammal stuk. Då han är för lång för många av bilarna från 1930-talet. Så hans far sa då, vi kan bygga en som du vill ha och få med. Okej. Men är detta en originalbil eller en replika? Nej. Det här är en egen design men den är inspirerad av Veritas BMW 309. Okej. Så chassit är ett äldre men karossen är handbyggd.
till exempel med det engelska hjulet och knackar och sådär. With the English wheel and everything like that. Yeah. Okay, yeah, because I never heard of it. Or seen it. Yeah. So this is Så bilen har tack vare återuppstått på något sätt då. Ja. Normalt renoverar bilar från 60-talet, men ibland vill kunder ha egna bilar som är från äldre tider. För förr i tiden fanns det ju karosserifirmor som byggde om bilar från de stora tillverkarna med sina egna karosser. Ja. För karosserna jag har gjort är ju helt underbara. Totally fantastic. But the engine. Men vad är det för motor i den då? Ja, det är en Rover V8. Jaha, den gamla Buick-motorn. Ja, och den är på 3,8 liter. Men den är uppskrämd nu till cirka 200 hästkrafter. Och bilen väger bara 1000 kilo totalt. Okay, yeah. I mean, it is fantastic. Totally fantastic. I mean, but you should not paint. Men ni ska väl inte måla bilen? Nej. Den behöver bara lite stålullspolering. Sedan blir allt bra igen. Yeah. And then everything is fine. Yes. Ja. Tack så mycket för att vi fick undersöka och få lite fakta om den här fantastiska bilen. Yeah. When did you buy this one? Så, när köpte du denna tigervagn? Den här? 1979. Ja, då fick du den för ett riktigt bra pris. Ja, fast nu är väl priset ännu bättre. Men ja. Har du renoverat den? Ja visst. Totalrenoverat den från ett vrak så den blev så här. Ja, det är ett otroligt fint fordon. Och som jag sa tidigare så har det varit för 10 år sedan så jag har sagt att den är ful. Men nu säger jag att den är underbar. Men hur hittade du den? Var det en laddgård eller? Nej, jag fick ett tips av en vän att 20 mil härifrån stod det några sådan här. Så jag tittade på den. Den här var ett totalt vrak. Men den andra var, som nu står hemma, den var bättre så den blev restaurerad först. Also this type. Okay. And this was a little better. Okay. Yeah. And then I restored first the one from home and the second one. Jag brukar säga Tiger, men vad är fordonets korrekta namn? Messerschmitt? Nej, korrekta namnet är FMR TG 500. Ja, och TG är lika med tiger då, ja. Jo, för det var inte tillåtet att använda tiger som varumärke för den. För det ägdes av någon annan, så de fick ta TG istället. For Tiger. Yeah. And so he took the name TG 500. Yeah. Smart guy. Yeah. Smart guy. Men hur många tigrar tillverkades det? Vi vet inte exakt, men under 300. Under vilka år tillverkades det idag? Från 1958 till 1961. Och det finns ungefär 120 stycken kvar. Men vad är det för en känd Volvo-nörd som vi hittade under en Volvo-återhub? Police cars, they had more relays. Yeah, probably. So I would say my guess, a little bit educated guess, is that this has some of police equipment. Okay, but not everything. Not everything. Yeah, I see. But it's really interesting. I've never seen
A version like this. Här har vi en Honda S800 Coupé som ser ut att vara ett racingstuk. Jag frågar ägaren, så ni har haft den i 37 år? Ja. Jag frågade innan varför du har köpt den här bilen och då sa du att du är en Honda-nörd. Ja. För på 80-talet blev jag anställd som Honda-mekaniker och sen har det bara fortsatt. Jaha. När jag såg den här bilen måste jag bara ha den. Men det verkar ju vara ett racerstuk på den eller? Ja, den är ju byggd från början för gatan. Min är nu byggd för bana eller flygplatstävlingar. Så den är registrerad för gatan? Nej. Nej, okej. Jaha, så den har bara varit registrerad i Texas? Ja. Motorn, vad är det för något? Ja, det är en fyrcylindrig på 790 cc, ungefär 70 hästar. Bilen produceras från 1966 till 70-tal och byggdes i 11 500 exemplar. Så den har ingen likhet med Honda Civic. Nej, det är totalt olika. Ja, men det är en snygg bil i alla fall. Ja, tack. Och om du är intresserad finns motorn där borta. Okej, motorn ligger där. Åh, ja. Ja, då kommer vi fram till Volkswagen Montern. Och det första vi hittar och tittar på är en militärmålad VW-bagge från 1945. Som de allierade använde för persontransporter i Tyskland efter andra världskriget. Och spana in stötfångarhornen med spetsar och det tidigare navkapslarna på bilen. Och nu är det så också att den här Xet som står här, det är det sista som tillverkades 1945 av VW innan det gick över till 1946. Och går vi lite längre bort nu så står det en svart uppkapad bubbla. Det är också lite kul att titta in lite i bensintanken. Det brukar man inte kunna göra på sådana här. Den är uppkapad på mitten. Inte som det brukar vara att man kapar sig halva. Nej, på mitten. Så här kan man se hur dessa tidiga bubblor var uppbyggda med alla mekaniska delar och sånt här. Ja, och så kommer vi upp till en barndårbuss. Och barndår betyder att det är bakluckan som är jättestor här som på den här. Det här är alltså en VW-bussdressin som byggdes om 1955 för den tyska järnvägen. Den är ju då baserad på en barndårbuss-kaross. Istället för ett vägchassi är det monterat på en specialsvetsad huvudram avsedd för hårvidsdrift. Eftersom det är svårt att svänga på räls var bussen utrustad med en mekanisk lyftanordning så att den kunde snurra runt. Detta gjorde att det var möjligt att lyfta och svänga VW-bussen på plats, avgörande för inspektionskörningar till exempel på enkelspåriga linjer. Och istället för ratt och gummidäck så har den försetts med hjul och ett styrt rakspårsystem. Motorn, ja det var en motor som var för industriellt bruk, 21 hästkrafter, fyrväxlad manuell växellåda och den här produceras i 30 enheter och den var faktiskt i bruk ända fram till 1970-talet. Nu går vi över till Volkswagens eget födelsedagsbarn, GTI, som fyller 50 år 2026. Golf GTI premiärvisades ju på Frankfurtsalongen hösten 75 och 5000 ex planeras. Och på sommaren 1976 rullades det första exen ut och det sålde omedelbart slut så GTI-produktionen fortsatte. I Sverige fick vi vänta till 1977 innan GTI var tillgänglig. Fram till 1982 var motorn 1,6 liters med 110 hästar. För övrigt samma motor som satt i Audi GTE. 1982 fick den en 1,8 liters motor och totalt såldes det utav Mark 1
GT:n cirka 450 000 ex. Bilen här som vi tittar på är en totalrenoverad GTI som såldes ny i Österrike 1978. Ägarna som har köpt den av en renoverare sa att den var visst så dålig att allt från golvet uppåt är helt eller nästan utbytt. För golfarna rostade mycket och överallt. Men det är en GTI. Volkswagen, das Auto. Nu går vi över till en helt bortglömd tysk biltillverkare som heter Glas. Modellen vi ser här är en Glas 1404. Motorn är en 4-cylindrig, men det fanns olika motorer från 1 liter till 1,3 liter. Och den var 4-växlad. Det är också den första Glas som hade rem som driver kammen. Den tillverkas mellan 1962 och 1967. Ja, vad heter du? Jag heter Wolfgang Stumpf. Du är en slags sammanhållande person för den här klubben. Ja, vi är en förening som håller på med möten i Tyskland, Österrike och andra länder för att vi vill presentera glas och glasfabriker. And England, France, and we want to present this very old factory, Mr. Glass, Hans Glass. Hans Glass. För Glas köptes ju av BMW 1966. From BMW. För de hade då bara gamla modeller som Isetta och Baron och sånt här. Och de tog över Glas 1700 och gjorde det till en BMW 1804, bland annat för den sydafrikanska marknaden. Den har för övrigt tillverkats ända fram till 1975. Och den gula bilen vi ser, den heter ju Glas 1300 GT. Den gjorde de om till en BMW GT och då satte de i en BMW-motor. Innan BMW tog över 1966 gjorde Glas en motor som hade rem istället för kedja. Det ska vara den första och alla sa att det här var vansinne. Men nu för tiden så är de flesta motorerna har en rem. Bilen är för övrigt designad av den kända italienska designern Pietro Frua. Yes. Yeah. Okay. I think it's a very beautiful. Yes, GT. Yeah. Thank you very much for a small presentation. Okay. Yes. Have a lot of fun.